produkten heter ju EcoStruxure Automation Expert och det är en mjukvara. Ja, väldigt intressant presentation idag och vi ser stora möjligheter för våra kunder att utnyttja den nya plattformen från Schneider Electric. And here when we talk about the sustainability, it's not just about saving energy, it's about saving resources and using the resources that we have in the best possible way. Det var just att det gick att köra med Raspberry Pi till exempel. För det trodde jag inte, utan det jag har hört tidigare är att det gick att köra på olika PLC:er. Men nu när det gick att köra på olika datorer, och ja, som Raspberry Pi till exempel också, så det skulle ju, det öppnar upp möjligheter helt klart. Join the Joywade. Ja, gör det. Alltså det här är superspännande. Digitalisering 4.0. Det är superspännande. Hoppa på det. Tveka inte. Bara kör. Mina förväntningar på EcoStruxure, den nya programvaran, är ju att vi kommer att få en effektivare programvara, ett effektivare arbetssätt. Vi minskar ingenjörstiden och vi kommer att öka vår kvalitet på produkterna. Och det får vi genom att det är objektorienterat och det är en plattform som kan generera till många olika hårdvaruplattformar. Det tycker jag är otroligt bra och det tror jag våra kunder kommer att ha stor glädje av. Andra saker som har hänt är ju även hur omvärlden fungerar. Så vi möts och våra kunder möts av en komplexitet hela tiden. Den här simuleringen är en Modbus TCP-server. Så både Raspberry Pi och 251 måste givetvis kunna kommunicera med simuleringen. Mina förväntningar på EcoStruxure inför framtiden det är att vi ska kunna på ett skalbart sätt kunna förändra en process eller utöka en process och på ett enkelt sätt också kunna byta hårdvaran om vi skulle vilja det. Och som jag förstår nu så stödjer EcoStruxure det fullt ut genom att vi kan exempelvis köra kod som vi utvecklade för en Modicon PLC ska vi i framtiden kunna köra på en Siemens PLC.